Inte double egg, Anton. Jaga ben, Anton. Passera! Stefan Burman. Anton, klättra uppåt med garden. Ja, fortsätt. Isolera den här. Isolera ut den här. Klättra upp och isolera. Kom igen. Jobba. Så, över. Sen. Kom igen Anton, explosivt nu. Till guard. Räcka. Där ja! Och så räcka! Bra på 80! Där! Kom igen, över! Bra! Ligg, Kimura! 10 sekunder, gå på Kimura! Låt han in! Låt han ta ut det! Ut med benet! Tid! Break!